Hur känns det för dig som kommunalråd i Trollhättan idag? Fin besök. Det känns jättebra. Vi har kanske, vi har under ganska lång tid känt att vi från statens sida kanske inte har visats allra största intresse för våran kommun. Men nu känner vi att det är en ändring på väg. Och att sätta Trollhättan i fokus på det sättet som man gör idag, det är väldigt, väldigt bra. Vad vill du skicka för signaler genom att lägga ett regionalt möte här i Trollhättan? Att det nationella innovationsrådet, vi vill också lära av det som sker ute i landet. Det är viktigt för oss. Vi vet att den konkreta omställningen, den görs ju någonstans ute i vårt land. Då behöver vi lära av det, men vi behöver också knyta kontakter så att vi ser till att det samarbete mellan den lokala nivån, den regionala nivån och den nationella nivån, att den är så stark som möjligt. Hur ska vi samverka för att utveckla samhället genom innovation? Det var rubriken på Nationella innovationsrådets möte på Högskolan Väst. Ett hundratal företrädare för näringsliv, politik och samhälle fanns på plats för att diskutera hur man ska möta framtidens utmaningar för att bygga ett hållbart samhälle. Ni har kommit till en högskola där kunskap i samverkan finns som grundbult i vår verksamhet, både utbildning och forskning. Så vi tycker att det är väldigt lämpligt och passande att innovationsrådet med de ämnen som tagits till diskussion har samlats här. Jag tror att det ger väldigt mycket. För det första så visar vi upp den här fantastiska högskolan som vi har talat så mycket om. Både för vår forskningsminister men också för statsministern. Och att då få se och uppleva högskolan här ger ju en helt annan bild. Och det kommer att bli lättare när vi i framtiden ska samtala om högskolans utveckling. Och därför så tycker jag att den här dagen är helt fantastisk och alla de här människorna som har kommit hit som vi också behöver knyta nätverk ihop med för att vi ska fortsätta utvecklas. Och Per Nylén, professor i Högskolan Väst. Jag tror att högskolorna ska säga då liksom motorn i systemet för att kunna försörja framtidens omgivande samhället med kompetent personal. I stort sett samtliga idag fortsätter det till högre studier, alltså det är en stor majoritet i alla fall, och högskolorna är ju en förutsättning, och de här regionala högskolorna, de har ju en otroligt stor roll som motor i sin region att kunna försörja, kompetensförsörja. Mötet på Högskolan Väst var första gången Nationella innovationsrådet med statsminister Löfven i spetsen sammanträdde utanför Stockholm. I innovationsrådet ingår också fyra andra statsråd och några av dem fanns också på plats på högskolan. Det finns också fördelar med att vara en liten högskola, och det är dels att man har ett nära samarbete men också att man blir mer flexibel, och det gör att man mycket snabbare kan möta både samhällets och näringslivets behov, och det här tror jag är en styrka som vi behöver bygga vidare på och uppmärksamma mycket mer, att även litenheten ger den här snabbheten som många efterlyser. Det finns en genuin samstämmighet i att samverkan är det som vi måste göra. Alla vet att vi kan ana oss till att det blir mer digitalisering, mer automatisering. Ja, det kommer att ske. Men hur näringslivet och arbetsmarknaden kommer att se ut, det är ingen som kan ge svar på hur det ser ut om 10 år. Och då vet vi att då behöver vi samverka för att kunna hantera detta. Då behövs både arbetsgivare, fackliga organisationer, akademin, politiken, andra aktörer för att vi ska tillsammans ge bästa möjliga svar för hur detta ska gå. Vi har några bra ledstänger att hålla oss till. Vi har Agenda 2030, vi har Parisavtalet. Det är ledstänger för oss, de ska vi hålla oss till. Men sen måste vi samverka och se till att göra det bästa möjliga. Högskolan Väst är ju en av de absolut viktigaste aktörerna vi har i Trollhättan idag, tillsammans med näringsliv och det offentliga och myndigheter och så vidare. Vi är oerhört glada för den uppmärksamheten som blir idag och den rollen som högskolan spelar i det här arbetet.